Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Jag viskar lite för att Krille fortfarande sover. Jag har precis sminkat mig, nästan färdig. Ska bara ha lite mascara. Och sen så är jag redo för Väla. Idag ska jag träffa en kompis och vi ska åka ut på Väla och kolla lite affärer. Idag är det förresten den 30 december, alltså dagen innan nyår. Så vi ska ut på en sista minuten shopping och se om vi kan hitta en ny outfit till nyår alltså. Och vi får helt enkelt se om det finns någonting, om det är fullproppat med människor som tänker likadant som vi. Let's see. Så jag ska bara sätta på lite mascara, sen drar vi till bussen. Moget. Jävla fläck på tröjan, kolla. Därför brukar jag alltid sminka mig med pyjamas. Men idag tänkte jag, vad fan, jag klarar det. Men, icke. Så nu byter jag tröja, sen drar vi. Det här är första gången på evigheter som jag är ute innan klockan 10. Eller vad ljuger jag? Det är första gången på länge som jag ens är uppe innan 10. Klockan är nu 9:30 tror jag. Och bussen går 20 i. Så att jag har gått hemifrån alldeles för tidigt. För jag bor här bak. Bussen går där framme. Så att lite väl tidigt. Men skitsamma. Och fy fan, alltså det är så kallt. Jag tänker ni säkert, varför har hon inte knäppt jackan? Ja. Bra jävla fråga. Kan jag då svara? Oh, shit. Efter Väla. Nej, jag tänkte berätta hur dagen ser ut. Vi ska till Väla först. Ni får hänga med. Leta en nyårsoutfit. Annars får jag ta något gammalt skrot från garderoben. Känns inte så kul, men så får det bli. Och sen efter Väla, i eftermiddag ska jag hem till Krilles syster. Där en annan kompis också kommer vara. Och mysa med dem och hänga med hennes 2 barn. Så att det blir lite tjejmys ikväll. Jag vet dock inte om jag kan filma där. Jag får fråga om hon tycker det är okej. Annars får ni se något annat, tänkte jag säga. Skitsamma. Vi ses på Väla. Ja! Nu är vi framme på Väla. Kolla skylten. Har de inte öppnat? Nej. Yay! Inte jag heller. Vad fan hände med den här klänningen? Ja. Nej. Det blir så samma nu. Nej, förlåt. Ja, men alltså... Den är ju, alltså, vad är det för storlek ens? Ja, men kolla här. Kolla här. Vad är detta? Vad är det för några små flappar som hänger ut? Annars är det ju liksom inte, jag tänkte jag i alla fall, men vad är det för små? Men bara ska liksom, en sick. Men jag skulle inte kunna fylla ut mer här, men jag ska fylla ut mer här. Det ska jag sitta här uppe. Vad fan är det liksom? Nej, hej då. Då har jag hittat mitt första fynd idag då. Ja. Gillar det? Nice. Jag är helt svettig av att gå med jacka inomhus. Jag vet, men när man tar bil kan man ju lämna den. Ja. Nackdelen när man tar buss, man har ingenstans att lämna jackan. Fan, för stor. Det blir inget med detta heller, nej. Lite väl urringat. Ja, det är askallt ute. Klockan är typ, jag vet inte, 4. Vi har precis kommit hem från Väla och, eller nej, jag är 4 ju. Jag är ju inte ens hemma utan jag är på väg hem från Väla. Jag smet inom Hemköp och köpte det sista till mitt bakkalas. Vi blir 2 extra så att jag behöver göra mer efterrätter, men det blir bara kul så att
Nu ska jag snabba mig hem. Ta det lugnt i 2 sekunder innan jag ska gå till Krillesyster och mysa med dem. Så hörni, äntligen hemma. Jag är helt död. Det var så mycket folk på Väla och det var varmt, svettigt och man blir helt enkelt trött av att gå runt, så att nu är det bara sjukt skönt att vara hemma. Jag ska bara få ner kameran på ett bra sätt här så jag kan stå. Innan jag gick hem så gick jag förbi Hemköp för jag behövde mer grejer till min lilla bakning. Såna här Rice Krispies behöver jag. Bakplåtspapper, mer vispgrädde och, tro det eller ej, ännu mer choklad. Det är ett skämt. Vi kommer bli så feta på nyår så det blir nice. Och förresten, vill ni se vad jag handlade? Jag köpte ett läppstift från NYX, tror jag. Kolla. Ja, men sån här bomullsrondeller behövs alltid. Sen köpte jag en eyeliner från Kicks egna märke, tror jag. Jo. Och sen ett läppstift från NYX. Ett matt. Det är det jag har på mig nu. Jag vet inte om ni ser, men det är ganska neutralt men ändå lite rött-rosa. Jag vet inte vad den färgen kallas för. Men det blev bra. Sen köpte jag självklart en Pepsi Max. Alltså, det behöver jag nu. Vad köpte jag mer då? Jag köpte någonting på Sada. Just det, den här var alltså superfin. Jag vet inte om jag filmade när jag provade den. Men den här tyckte jag var jättefin. Ni får ju helt enkelt... Jag måste få prova det på. Alltså den var jättefin. Det är typ lite mocka-tyg. Någonting. Känns som mocka i alla fall. Den är lite för stor för mig. Men jag kom på att om jag inte har BH under så var den helt okej. Alltså den är egentligen lite stor, men jag sket i vilket. Den kostar seriöst 130 kronor. Och då kunde inte jag... Jag kunde inte låta den hänga kvar. Jag var tvungen till att köpa den. Alltså jag bara kände det. Hela kroppen bara skrek köp. Så köpte jag just den här. En liten blus, kofta. Nej, inte en kofta, vad snackar jag om? En sån här. Ser man någonting? Ja. En svart blus med lite spetsärmar. Allting på rean. Alltså, om ni inte visste det redan så älskar jag rea. När jag var yngre hatade jag att gå på rea. Jag minns när mamma sa: kan du se om du hittar någonting på rean? Nej tack! Men nu, rea är livet. Rea är så jävla bra. Är ni likadana? Går ni på rea eller ni är sån, hoppar över rea-avdelningen och går direkt till ordinarie priserna? Det är såklart alltid nya också, men alltså nej, jag gillar rea. Det är skitbra, man fyndar alltid. Man köper alltid saker man inte behöver. Och det är kanske inte så bra, men det är ändå mysigt. Nu skitsamma, nu bara babblar jag på. Nu tänkte jag bara fixa klart det här med bakgräset. Och sen ska vi dra. Jag gick hem till Krilles syster innan, men jag lämnade kameran hemma för att jag tänkte att jag tror inte att de vill bli filmade. Och vi skulle ha lite tjejmys, så att jag tänkte att nej, ni får stanna hemma. Så att den här vloggen blev lite konstig. Ni var med på Väla en liten sväng och sen så hände det inte så mycket mer. Men nu är jag tillbaka igen. Så det blev ett jättestort hopp, men så får det vara. Klockan är nu 23:54 och jag har precis kommit hem igen. Och nu tänkte jag inte göra så mycket mer idag. Mer än att göra klart vloggen, redigera den så att den kan komma upp imorgon. Sen tänkte jag faktiskt vlogga lite imorgon också när det är nyår. Om ni är sugna. Jag kommer att börja idag med en massa, bakad massa. Och sen ska vi hem till Krilles syster. Och jag tror att jag kan filma lite imorgon. Jag kan i alla fall filma, alltså, de som vill vara med och de som inte vill, de får skita i det helt enkelt. Men innan vi avslutar dagens vlogg så tänkte jag ta en dagens fråga. Jag ska bara försöka hitta fram den. Så där, vi kör en dagens fråga innan vi avslutar. Jag har en fråga där det står, det är från Sandra 95.
Hon frågar, vad ser du ditt liv om 10 år? Och om 10 år är jag 20, nej det är jag inte alls, jag var 20 år. Då är jag 37. Och 37 låter ju helt sinnessjukt mycket. Alltså det är ju skitlångt fram. Och jag vet inte. Alltså jag har ingen aning. Det är jättesvårt att tänka så långt fram och hur mitt liv ser ut då. Eftersom vi provar utomlands nu så har man ju ingen aning om, bor vi fortfarande utomlands någonstans? Har vi kommit tillbaka igen? Har vi inte. Kommer Krille, har vi inte. Alltså jag har ingen aning. Jag vill ju gärna ha barn om vi kan. Och då tänker jag att om 10 år så har vi det i så fall. Men alltså det finns ju ingen garanti för det heller. Jag tycker det är skitsvårt. Alltså 10 år fram, då är jag liksom 37. Det låter, nej, jag kan inte svara. Förlåt. Men det var en bra fråga. Men jag är för dålig för att svara på den, helt enkelt. Jag har fått en annan fråga. Vad ville du bli när du var liten? Och när jag var liten ville jag bli... Först ville jag bli målare. Min moster är målare så att det kommer nog därifrån. Och lite senare ville jag bli advokat. När jag började plugga på högskolan läste jag ekonomi först. Hoppade av det. Och sen blev jag lärare. Så att mina målardrömmar, de gick åt skogen. Och advokat vet jag inte ens vad som hände. Så att det var ju lite intressant. Vad ville du bli när du var liten? Har ni, eller om ni är små nu så kanske ni har drömmar nu vad ni vill bli. Men ni som är lite äldre, vad ville ni bli när ni var små? Har ni blivit det ni önskade eller är det någonting helt annat? Det blir ju sällan som man har tänkt, tror jag. När man är liten så har man liksom inte koll på vad man tycker om, eller? Har man det? Jag vet inte. Skriv gärna vad du ville bli när du var liten. Eller om du är liten nu så skriv vad du vill bli när du blir stor. Och förlåt för att bloggen blev lite konstig för att ni inte fick hänga med bort till Krilles syster. Men så får det bli ibland. Vi ses igen imorgon. Så idag när ni ser den här vloggen så är det nyår. Jag hoppas att ni alla får en jättebra dag. Varför gjorde jag så med ögonen? Så nördigt. Hoppas ni alla får en jättebra dag. Fira med måtta. Drick inte för mycket. Smäll inga raketer. Inte på någon i alla fall. Så ses vi 2017. Hej då!